daisy. Yeah. Oj, vad var det som skedde där? Whoopsie daisy, vem kommer här? Yeah. Den chicksa mina följer är liten för stillen och svär. Experiment nummer 600. Sex bombar fäller, du hörer den tunde. Stjärnet tamen från 96. Top call me oerlig drit best. Runt och runt det går. Bussen rullar fint och fyller upp kära med good vibes. Sån och öl och sprit och så slipper. Chicks up a whoops.